Välkomna tillbaka till lite Fortnite. Jag kör solo för tillfället och det ser ut som det blir ett rejält party i Pleasant Park. Ska vi försöka att landa där inte någon annan är? Nej, det är bra. Fortsätt du. Plocka upp det då. Vad väntar du på? Kör i shotgun. Inte dumt att börja med. En blå dessutom. Så jag vill egentligen inte ha bursten, men jag får ta den. Det är allt som finns nu för tiden, tycker jag. Är någon här inne? Rätt framför nyllet på en. Sätt upp en sån rackare, jag hoppas att någon springer in i den. Oj, en till. Jag tror faktiskt jag fyller på till fullo. Det var tight. Händer ju lite längst bort, men det är lite väl långt bort tycker jag. Här är kistor. Kista. Se hur han där. Se om vi kan möta han istället för att gå och skjuta från så långt avstånd. YOLO. Kunde det där lite. Måste jag ge han. Träff i alla fall. Äntligen. Tack. Din lille shit. Voila! Måste springa nu med. Hila, hila, hila. Kom igen, kom igen. Får ta den damagen. Det är bara så det är. Ser inte han mig så är det lugnt.
Vi gör så. Bara för att. Nu vill jag inte fastna här i havet. Havet ja. Sjön kan vi väl säga istället. Hej. 9 kvar, 7 kills. Men det är inget helt värdelöst ställe. Fan vad det är för trap. Det sämsta man kan göra, stå så här till hjälpfönster. Fyra kvar, 9 kills. Kom igen nu då. En är där nere. En tycker jag ju är här bortåt någonstans. Ska bara bygga upp lite. I'm with you all. Soon enough. Så jag bara hör någon, jag ser ingen. Där är ju en i hörnet. Han sitter nog där bakom kanten lite. Där nere i hörnet är det en liten bas med. Tre kvar. En där och en i hörnet om andra ord. Och jag har the high ground. Se om vi kan göra så lite. Får vi fram han kanske? Jajamän. Det är chansen med några sådana. Skrämmer han också. Hoppa ut därifrån med dig. Nej. Ja, du måste flytta på dig nu, vet du. Så ja, en kvar och han är i huset. Let's have some fun with it. Jag tror han är i huset i alla fall. Boom!
12 kills, första plats, final victory royale. Tack så jättemycket för att ni tittade. Glöm inte att smälla till tummen upp-knappen och prenumerera om du skulle vara så att du är ny. Vi ses nästa gång. Tack.